Och vi ska också tala om att dagens maskot som springer ut tillsammans med domare Karl-Erik Nilsson från Hindås och linjedomare Jörgen Ingvarsson, Fingfrid, Lars Håkan, Palmqvist, Läckeby. Han heter idag Daniel Kolevski och spelar tillvaras i P8. Vi tar i Trelleborg, nummer 24, Jörgen Eriksson, 26, Justin Persson och nummer 10.